Vad är sharpekvot och hur kan man använda det? Det är ett väldigt bra sätt att mäta en fond eller en portföljs avkastning sett risken man tar. Men låt oss gå igenom. För i grund och botten är det ganska enkelt. Du vill bara ta reda på, är det här en fond som gör det bra eller dåligt ifrån sig sätt i risken? kan man kolla på sharpekvoten. Och skulle den vara... Och nu är det sharpekvoten, det kommer att vara en siffra. Skulle den siffran vara minus eller runt noll, då är det inte en bra sharpbot. Det vill säga att Vinsten, avkastningen, är inte jättebra sätt i risken den har tagit. 0,5 eller däromkring, då är det bra. Och allting över 1 är mycket bra. Men vad exakt är foot? Jag kommer gå igenom det här lite snabbt först och sen kommer jag gå tillbaka och förklara. Men i grund och botten så räknar man så här. Man tar avkastningen för den här fonden eller portföljen minus den riskfria räntan. Delar det sen på standardavvikelsen. Och Det här är hur mycket portföljen svänger. Volatiliteten. Och då får vi sharpkvoten. Och om vi begrundar detta lite till så kommer man att säga att vad är det här översta? Avkastning minus riskfria räntan. Alltså, när man investerar i vad som helst så ska den avkasta mer än den riskfria räntan. Om riskfria räntan är 2 alltså jag kan spara och få 2 avkastning helt riskfritt. Vad jag än investerar förutom det här måste ge en högre avkastning än 2 Annars är det ingen idé. Är det någonting annat som har lite mer risk och avkastar mindre än 2 då är det ingen idé att ha det. Du ska bara investera i någonting som ger en högre avkastning än den riskfria räntan. Och Därför, om den här avkastningen skulle vara lägre än den riskfria räntan så blir charmekvoten negativ. Och Därför var det så att var charmekvoten på minus negativ, då var det en dålig charmekvot. Så är den positiv, då betyder det att åtminstone är avkastningen högre än den riskfria räntan. Sen är den dividerad på standardavvikelsen. Och jag ska inte gå igenom detaljen i hur standardavvikelsen funkar, men det här mäter hur mycket portföljen svänger. Är det någonting som har Ja, men lite, lite bättre avkastning än den riskfria räntan. Men där portföljen svänger jättemycket, så alltså det är mycket risk och det går upp och ner och så vidare. Men då är det inte riktigt värt den risken. Då kommer sharpkvoten bli jättelåg. Och rent matematiskt, då är det för att standardavvikelsen blir hög, som i nämnaren. Long story short, sharpkvoten är överavkastningen mot den riskfria räntan delat på hur mycket fonden eller portföljen rör på sig upp och ner. Hur hittar man sharpfoten? Ja, men Enklast är att gå in på ja, den är, ta den här fonden. Så klickar du på Detaljer. Och då kommer du till den här sidan. och Här till höger, där nere, hittar du sharpfoten. I det här fallet var den på 1,61 på ett år. Nu är den här en ny fond. Så hade det varit en lite äldre fond då hade vi haft en sharpfot på tre år och en sharpfot på fem år. Och mitt tips är att kolla på så lång tidshorisont som möjligt. Då är det den mest rättvisa bilden kring vad körkorten är på en fond. Kom ihåg bara, körkorten är bara ett sätt att jämföra fonder och portföljer mot varandra. Nu kan du detta. Gå in på Nordnet Academy för att lära dig mer om börsen, så ses vi där.